Ekipage samlade bakom bilen och de har cirka 100 meter kvar till start. Där bilen släppfältet, de är iväg i kvällens andra lopp. Snabb ut nummer 3, Heatherbound till ledningen. Längre utifrån 4, Key West Snapper. Ännu längre ut har vi 5, Chocolate Toll. Nummer 4, Key West Snapper tar ledningen med 5, Chocolate Toll. På utsidan där bakom följer 3, Heatherbound. Kort lucka till fjärde hästen som är nummer 6. Ingo finns i andra spår och invändigt om sig som 3 på innen just nu. Nummer 2, Esta. Ur den första svängen. Med 4 Key West Snapper i ledningen på utsidan 5 Chocolate Toll. 500 meter på kilometertiden 10,2. I rygg på ledaren 3 Heatherbound, andra utvändigt 6 Ingo, 3 invändigt 2 Esta, tredje utvändigt 12 Vincent Horse, fjärde invändigt 1 My Little Sparrow, fjärde utvändigt 7 Spotlight Brodde. Näst sist i andra spår nummer 9 Bear My Name, allra sist i andra spår har vi 8 Rebel Yell Face som nu attackerar i tredje spår. Näst sist invändigt nummer 1 My Little Sparrow och sist på innerspår där avslutar 10 Monami McKay. Strax ut på den sista bort i långsidan, drygt 700 meter kvar för ledande 4 Key West Snapper som leder med 5 Chocolate 12 utvändigt där bakom på innerspår 3 Heatherbound. Varvet på kilometertiden 12,8. Fortsatt i tredje spår har vi nummer 12 Vincent Thor som är framme som 4. Alltjämt gott gående där ute i spåren. Från kön försöker också nummer 8 Rebel Yell Face. Vi har dem strax mitt i slutsvängen 350 meter från mål. Det är längdens ledning där framme för Erik Adielsson och 4 Key West Snapper. Där snett utvändigt finns 5 Chocolate 12 via tredje fortsatt 12 Vincent Horse. Inför upplopp med 4 Key West Snapper i ledningen som rycker här med drygt 100 meter kvar. Har nu längder till 5 Chocolate 12 som alltjämt är tvåa. Mot den överlägsen seger nummer 4 Key West Snapper. Diskvalificerade hästar är nummer 1 My Little Sparrow och nummer 9 Bear My Name. Vi har representanter från Bravida, Anders, som står och njuter verkligen. Verkligen, ja, riktigt kul att vara en fin dag. Vad jobbar Bravida med? Vi gör installationer här på travet eller på hela arenan, Åby Arena, med el och vent och VVS och även sprinkler. Hur har bygget av Åby Arena varit för er del? Ja, intensivt, det har varit mycket lösningar och vi har hittat vägar och funnit vägar att få ihop det. Kul att ni är här. Ja, tycker jag med. Och Kungälvs trä är här. Kungälvs trä, vad har ni för trä i Kungälv? Ja, mycket trä, men det är mycket snickerier och det är gips och stålreglar och som behövs på ett sånt här ställe. Varför ska man vända sig till just er? Ja, vi har hög kompetens och duktiga på att leverera till proffsen. Och det känns som Kungälv är ett riktigt travnäste. Ja, vi har ju flera anläggningar högst på trä. Det är ett större travnäste, tror jag. Och det är på med bandy på Skarpe Nord. Ja, också Olle Sörte på andra sidan. Där var jag faktiskt med en gång i tiden. Och spela? Ja. Vänsterhalv eller? Nej, det var jag tidigare. En Bröback. Bröback? Ja. Kul att ni är här. Tack. Resultat lopp 2, Bravidas lopp här segrade nummer 4 Key West Snapper Erik Adielsson. 2 blev 5 Chocolate 12 Kim Eriksson, 3 nummer 2 Esta Rickard Svanstedt, ordningsföljd 4-5-2. Segrande Key West Snapper är uppfödd av Reposit AB med flera, ägd av Stall Duplex, tränad av Lars Järpedal och körd av Erik Adielsson som nu segrade flera. Och vid min sida så har vi Lars Järpedals. Är ni gift eller sambo? Jag har svårt att lära mig det här. Vi är sambo. Vad är det du heter?
Maria. Nu vet alla att Lars Järper har en sambo som heter Maria i alla fall. Precis. Var du traumatiserad innan du träffade Lars? Jag höll på med ridhästar. Var du svårövertalad att nu skaffar vi lite travhästar och börjar flänga runt halva Västsverige? Nej, det var lätt. Hästar. Alltid trevligt. Hur mår du just nu? Jättebra. Eller börjar ni liksom bli vana med vinnarlopp och segrar och alltihop? Nej, det är alltid lika roligt varje gång. Är det lite extra roligt med just den här hästen om du förstår frågan? Ja, det är det. Han är verkligen stark och rejäl, men han har strulat jättemycket och galopperat bort mycket pengar. Vad gör man då som tränare om en häst galopperar, för de ska ju trava? Ja, prova massa olika utrustningar och försöker hålla dem lugn i värmningen och så. Hur upplevde du loppet idag? Ja, det blev ju bra. Han tog spets och han är stark och rejäl. Så. Han var ganska lugn i värmningen idag också, så det kändes bra. Stort grattis. Tack så mycket. Vinnare utav Bravidas lopp 2, alltså Key West Snapper. Spelsiff